Vi har här Nadja som påstår att graferna till y är lika med 7 minus x genom 2 och y minus 0,5x plus 3 lika med 0 är parallella. Är detta sant? Motivera. Och då är det så här att jag kan börja med villkoret för parallella linjer. Och då är det så här att parallella linjer har samma lutning. Och det kan jag, om jag skriver den här räta linjen på y är lika med kx plus m-form, så kan jag säga samma k-värde. För k-värdet betyder ju lutningen. Så om jag vill bestämma om de här två linjerna är parallella, så bestämmer jag om de här två linjerna har samma k-värde. Så jag skriver om den här andra räta linjen på k-formen, alltså y lika med kx plus m. Vi kan titta på den första linjen till att börja med bara. Y är lika med 7 minus x genom 2. Det här x genom 2 kan jag skriva på det här sättet. 7 minus 1 genom 2x. Sådär. Så k-värdet här är lika med minus en halv. Så. Så frågan är hur den här linjen ser ut då. Y minus 0,5x plus 3 är lika med 0. Jag tar och adderar 0,5x och subtraherar 3 på båda sidor. Så får jag y är lika med 0,5x subtraherat med 3. Så här är k-värdet 0,5 eller en halv. Så i det första fallet så är k-värdet minus en halv. Och i det andra fallet så är k-värdet en halv. Så de här båda linjerna har inte samma lutning och då är de inte parallella. Så svar. Linjerna har inte samma lutning. Alltså kan det inte vara parallella. Så svaret är alltså nej. Så är det här sant? Alltså detta är inte sant. Så.